Partaj fick följa med en dag under nyinspelningen av Astrid Lindgrens klassiker Mio, min Mio. Ja, vi har ju då som mål att nå den nya generationen. Så därför är vi sjukt glada att vi har fått Yohio i rollen som Mio. Sara Larsson som Riddar Kato. Och sen har vi förstås Måns Zelmerlöw då i rollen som Jum-Jum, Mios kompis. Min karaktär, är han i bara överkropp i den här scenen? Jag bara tänker... Alltså jag bara säger att om ni vill det så kan jag gärna vara det. Det är inga konstigheter eller så. Alltså jag tycker att det känns lite typiskt att det alltid är män som ska bara överkropp. Varför kan inte kvinnor bara överkropp? Va? Ja, det ska bli jättekul att få göra sin egen version av Mio. Är väl inte svårt eftersom skådesyrket är lite nytt för mig. Så jag är mest här för att lära. Mio, min Mio. Välkommen till landet i fjärran. Jag har alltid drömt om att åka till Japan. Vänta, bryt! Landet i fjärran, det är inte Japan. Varför inte? Därför att enligt manus så står det att det är inte Japan. Ja. Fast i och för sig då när du säger det så. Är det nu jag tar av mig på överkroppen eller? Bryt! Ja, senaste nytt då. Yohio har beslutat för att ändra lite i karaktären på Jum-Jum. Och det innebär då att Jum-Jum, han kommer inte vara med alls. Ja, nu börjar det likna någonting här. Det är lite saker som är borta från huvudstoryn då, så att det passar mig alltså, bättre. Alltså, så typiskt män att hålla på och slåss. Om Yohio ställer orimliga krav. Ja, han hade ju faktiskt bara ett krav när han skrev på kontraktet. Vilket i och för sig var att han skulle få igenom alla sina krav. Årets svenska filmsatsning. Yohio, min Yohio, i Japan.